och välkomna till en helt ny episod av MFB. Och idag är inte en vanlig dag tyvärr era Det är Mustafas födelsedag eftersom det är 1 augusti. Hassan gill... Mamma killar ni. Hassan bror. Ett, innan vi ber. Innan vi äter, vi måste be en bordsbön. Du har inte gjort det. Ja, chilla. Okej. Blunda. Blunda du. Vi sjunger alla tillsammans. Vänta. Bro. Vi sjunger med tittarna. Jag må leva. Jag må leva. Nej, ni kan bättre. Vem sa det körkortet för dig? Jag svär på gudden banger. Bättre man. Alla börjar äta. Alla från är jätteäckliga. Walla, jag svär på att ni alla är äckliga. Musti, kan du presentera maten? Okej, framför er har ni libanesisk mat. Idag ska vi köra mukbang slash lösa era problem. Så jag tycker vi kör igång bara. Den här maten är från köket från Libanon. Det ligger i Silverdal. Har han åkt från Libanon hit? Nej bror, från Silverdal. Han sa köket från Libanon. Varför heter det köket från Silverdal? För att den här maten är libanesisk. Du måste läsa. De borde äta, okej. Så i alla fall, länken till deras Instagram kommer finnas där i beskrivningen. De har jättegod mat som ni ser. Kan du förklara lite vad vi har? Det där kommer Josef Tony göra alldeles strax. Nej men på riktigt, tack så mycket för allt. Alltså, det... Tony förklara bror. Här vi har hummus, labneh och zeytun och tawbel, yam tabbel. Sen vi har kibbel, agres och rakakat. Helt ärligt, jag vet inte om jag uttalar rätt. Men ni kopplar auran, min svensk inte på topp. Sen vi har sambusa, vi har fatar. Sen vi har batata, vilket även kan kallas för pomfrit, bommes, potatis eller chips. Sen vi har lamspett. Sen vi har sujuk. Den här sujuken ska in i Hassans hals. Men jag vill surprise honom. Det ska komma som en surprise. Ni kopplar auran. Sen vi har shish kifte. Glöm inte det. Sen vi har baba ganoush. Inte mamma eller amma ganoush. Baba ganoush. Jätteviktigt med uttalet. Sen vi har salatet ton. Inte eskilistun. يعني اسكليستونا فشتوني اوران ده هردي تون فيسك انت تون سن فيوار شكلينج سبيت و جوانح جوانح بتيدر فينجر و فينجر فور اوف ريد بول سو دركت ريد بول فلورك مفو فينجر و بريف ليغا سن فيوار تبولة امني تبت فا تبولة ايه قلت فرون فيديون نيته فالكمنا سن فيوار لبنة ولحم مشوي اللي بتيدي جريلات صوصا ميو جريلات جرابا انا فشتو اخي تسامة والله سن فيوار فتوش Sen vi har kefte som är även format som juicy snäsa. Sen vi har vurak ainab som även kallas för aprach, jabrach, dolma, melfuf, vad ni vill. Den har 27 namn. Sen, sist men inte minst, vi har pita bröd. Helt ärligt, jag sitter och kollar på det här maten medan jag redigerar. Och den ser tjock god ut, ja. Jag kanske ska gå och beställa nu istället för att redigera. Jag har kört för det. Jag ser det då, grabbar. Vad är ni mest sugna på? Vad är det ni gillar mest? Jag är mest sugen på att lösa folks problem bara, inget annat. Tjock tråkig. Gillar kyckling, bror. Hala. Hey, guys. Kolla, de har redan tagit mat. Ja. Guys, är det fel att äta med händerna? På gud, nej, så. Vadå? Nej. Va? Men det, säg till mig. En kille, han har ett problem, grabbar. Mm. Okej? Okay? Han säger till mig, min kompis är falsk. Vad ska jag göra? Säg till han med en affleck, bror. Hans kompis är falsk, vad ska han göra? Ja. Bror, jätteenkelt, ring din grabb, säg till han, jag har tappat känslor för dig. Jag tycker inte att vi klickar så bra. Jag vill avbryta, jag går min väg, du går din väg. Har du sett Rush Hour 2 bror? You go this way, I go that way. I go this way and you go this way. Exakt som där. Fan valla, jag gillar in och ut. Ja, det beror på hur stort problemet är. Han är ju fake bror. Han är falsk. Men hur falsk bror? Tänk om det är lögn. Men tänk om han har... också är falsk. Nej, tänk om jag har fått höra Hassan. Du har gjort det här, men det är falskt. Grabbar, ska jag direkt tänka så? Förstår du? Han sa att jag har hört att han är falsk. Han guys, sa att han är falsk. Ni kan inte tänka så. Han vill ha ett problem ni ska lösa åt han. Tänk om han också är falsk. Nej, jag sa tänk om det är en lögn. Att hans kompis inte är falsk. Men han vill fortfarande ska lösa problemet. Hur löser vi det? Hur löser vi det? Om det är så att han är falsk. Mm. Om det är en bra vän till dig. Gå fram. Konfrontera han. Säg till han, hörru, det du har gjort är fel och jag vill ta avstånd. Men om det är någon som, din klasskamrat som du inte bryr dig om, säg till han, ciao bella bror. Hur kan man vara otrogen på bästa sätt? Att du inte åker fast. Exakt. Nej. Men, vad är det? Vadå? Har personen varit otrogen? Nej, han frågar, hur kan man vara otrogen på bästa sätt? Och jag tänker att vi är bäst på det här. It was at this moment that he knew. He fucked up. Vet du vad det bästa är? Vi ser nu tillsammans. Aha, nej!
What the fuck? That moment, Misty, that moment. Valla, bless you, I'll say you, bro. Yeah, we are inspanning, bro. What a good sitter, mitt emot oss. Valla, skit av. Nej, men jag säger såhär. Det bästa sättet du kan vara otrogen mot din tjej. Det är att säga till henne. Hörru, jag tappar känslor för dig. Jag vill göra slut. Och sen gå och gör vad du vill, bror. Vad tycker ni, boys? Jag är med lite ostrilla, bror. Och, vet du det? Kött sambosa. Triangeldrama. Nej, broder, tack så mycket. Där, man kan inte vara falsk, jag. Jalla, nästa. Har blivit kallad till mönstring. Hjälp. Vad är mönstring? Lumpen. Oj. Hemlandet? Ja. Walla, ducka. Nej, men du kan inte är det lumpen här i Sverige? Du måste skydda landet, bror. Varför garvar du? Är det lumpen här i Sverige eller vart? Han sa ducka den. Vad ska du ducka den? Du måste skydda foster och land, bror. Foster och land? Ja. Bror, tror du det här är Battlefield 5 eller? Gå göra det själv, Walla. Om du vill, du kan lägga dig i fosterställning sen. Vi kan ta det därifrån, bror. Ey, Musti kan inte söka till lumpen. För man måste kunna simma, han kan inte simma ju. Hela Tensta som kollar på det här, ni vet exakt vad han menar. Varför Tensta? För alla vet, alla känner Hassan bäst där, bror. Bror, jag är en Gerardos i vattnet. Du är en Gerardos med armkuddar, bror. Grabbar, det är två tjejer som är helt kära i mig och jag i dem. Vad ska jag göra? Ska jag välja en? Ta båda om båda är kära. Valla, jag tycker det är mellandagsrea, bror. 2-5, bror. Jag tycker. Kolla, typ, jag gillar FIFA. Helt ärligt, jag gillar FIFA. Okay. Hade jag gillat två tjejer, jag hade sagt, möt varandra på FIFA, den som vinner får mig. Åh, oh, nej. Valla, de är lite rimliga. Är vart en kolla? Nej, det jag tycker. Helt ärligt, det jag tycker. Nej, den som var först, du ska kvar den. Nej, men hur kan man hamna i en sån situation? Först till kvarn, bror. Bror, det är först till kvarn som gäller. Vadå först till kvarn? Ja. Bror, du tror det är burken, mannen. Han säger först till kvarn. Vadå? Burken. Vadå burken? Du, kul, burken, bror. Först till kvarn. Vad heter den igen, det där spelet? Först till kvarn, Dachri. Kurajömma heter det. Vadå burken, bror? Ett tag är för att du hattes gott friktis, bror. Det är kurajömma. Vet du vad burken är, på riktigt? Vet du vad burken är, Juice? Sparka vad är burken? Det är en burk, man sparkar den sen på slutet. Ja. Gör mig den här för att rädda alla andra. Ja, exakt. Hassan, hur kunde du inte spela det där? Tyst, bror. Hassan spelade... Hassan spelade... Walla, röd bete och tjock gott. Okej, den här då, jag vet inte vad det är en sån här korv. Sujuk. Okay. Ska vi testa dem? Jag vill testa korv. What? Jag vill testa korv. Ta den. Ta en. Men vad är det för något? Det är sujuk, bror. Ska vi alla testa samtidigt? Jalla. Jalla, ta en. Alla tar en var. Vänta, jag vill lägga lite vitlökssås på den. Nej, det ska vara rent, bror, rent. Vadå rent? Okej, okay. En, två, tre. Den är god. Vadå, den är kryddig. Okay, varför är den här röd och den där svart? Men den här är kryddig. Jag tror den här är starkare. Den här smakar bara krydda. Vad fan smakar det för något? Krydda, bror. Salami? Nej. Jo. Den smakar salami. Jo. Det smakar... Det bara stormar, bror. Den smakar när man går förbi massa kryddor. Bara stormar? Nej, det är... Okej, men Jani, bror, om du är kär i två tjejer, ta den du är mest kär i. Nej. Svar på den där frågan. Inte den här PlayStation, FIFA, bror. Vad händer då, alla? Bror, det var ett skämt, ja. Jag tycker att du inte ska förstöra deras vänskap och bara friendsa. Man har käften, bre. Ta båda, alla. Det är vad jag tycker. Min lärare tvingade min hela klass att kolla på haramgrejer. Astaghfirullah al-azim. Oj. Vad händer, bror? Vad är det för grundskola? Jag ska banna dem nu. Eller gå dit och gå på en sån här kurs, bror. Du vill bara se vad det är för haram att kolla på. Jag vet, bror. Jag kan dig. Vad säger mannen? Varför säger jag så? Sensioner, alla. Just det, jag såg vad du gjorde. Din jävla tjockisbulle. Jag tog min ostpinne, bror. Pinne? Ja, min broder är min, ja. Om jag gör min wudu och min gött kliar, vad ska jag göra? Jag tror vi alla har varit i den situationen där när vi ber... Vi kanske blir pissnödiga eller någonting. Eller vill frutta. Ja. Vad gör man då? Vad gör ni, bror? Du gör speedrun, bror. Du ber snabbt för att kunna göra din grej. Voila. Jag har aldrig sett en snabbare människa som ber än Josef. Va? Josef? Ja. Han? Ja, jag lärde mig. Du vet, det tar tid. Du ska vara jättelugn. Du ska inte stressa igenom den. Handen på Koran, han när vi är barn. Vi spelar... Det är på den nivån när vi försöker gömma, han hinner gå och be och komma tillbaka och sen fortsätta i leken och ingen kommer märka något. Det är riktigt där. Hey, grabbar, jag ska nog be. Han går hem, han är ute om efter fem minuter. Jag bara, Josef, hur snabb är du? Han bara, jag är snabb. Jag är största
Your people allting Yusuf om jag ljuger, okej? No! Det roliga, jag trodde han! Jag trodde han! Du bara, lyssna, vi var ute, Bram. Vi skulle ses allihopa. Så han sa, han bara, vänta, jag måste göra en grej. Han bara, jag brukar göra det här varje månad. Jag tänker, vad är det han gör varje månad? Va? Vet du vad han gör? Han åkte till Uppsala, han kom tillbaka. Sen han tänker, ja, nu har jag varit ja, utanför Stockholm. Så han ber bara hälften, fattar du? Det är när man reser utomlands, man ber bara hälften. Oh så han gick till Uppsala och kom tillbaka en gång per månad att slippa det. Walla, vet du? Walla, det är den största bomben det här. Men vet du, jag känner en liga bror, de gör det där. Grabbar, när det är Ramadan, vet du vad de gör? De tar sitt pick och pack, de åker till Arlanda, de äter där inne i Arlanda i Max och grabbarna och de kommer tillbaka. Mm. Varför flyger? Äter? Ja. Det där är han och de fortsätter med fastan. Va? Den är inte avbruten. Det är klart den är. Nej, de är på resande fot. Men varför ska man fortsätta fasta? För när du har gjort din resande fot, då allt har avbryts. Nej, du kommer tillbaka och du fortsätter. Grabbar, men vad händer, walla? Kan vi lösa problem eller löser vi alla? Tyst bre, du pratar hela tiden alltså. Hej, jag får den där i min... Vilken? Den med kött bror, allt med kött jag gillar bror. Hej walla, ni äter inte kött, det är haram, handa på kram. Hej tyst bre. När blev du vegan mannen? Ät kött bror. Jag äter bror. Okej, okay, här kom en bra. Kolla, han sitter med ät kött, han tar kyckling. Ät du kött? Det här är köttkategorin. Hey, jag har en bra här, grabbar. En kille och en tjej i mitt gymnasium går alltid på toa tillsammans. Och de är syskon. Ja. Ja, de får viktigt samtal hemma. Han finns där för henne, bror. En kille och en tjej går in i toaletten och de är syskon. Ja. Det kanske är blandat toa, gärna. Han gör sin grej som hon gör sin grej. Men vad är sin grej? De kissar i kors, va? Swordfight, bror. Allt med toa, vi ska klippa det. Vi hoppar äta det, ja. Okej, här. Det är en grabb, han skriver. Jag är singel. Har ni något bra tips på hur man får tjejer? Den här är skön. Jag gillar sånt här. Ha tålamod, fokusera på dig själv. När den rätta tjejen kommer, då fokusera på henne. Bror, han vill ha tjejer, inte en tjej, ja. Jag vill bli fuck med, bror. Toucha klubben bara. Du kommer få 100 kusar där. Ja, ni går till klubben. Musti? Det beror på om han vill ha en seriös tjej eller inte. Men tydligen, han vill ha... En som han bara gör sin grej med. Så nej, bror. Ni är värsta bedorna. Varför? Bro, nej, om du vill ha tjejer, gör något ovanligt på sociala medier och alla. Gör någon drängvideo, du kommer få skit. Long neck. Någonting och alla. Gud, någon bilder, bror. Gör någonting ovanligt, otippat, det kommer gå viral och du kommer få tjock mycket. Men den kan inte bli känd då, hur kan jag göra? Då bror, istället du kom och ställ frågan. Ja walla, vi kan shuna. Vet du vad du gör bror? Ey walla, tagga er! Mannen, det enda svar var bara att man ska bli känd. Nej, vet du vad bror? Du spelar Sims Bram, walla, fortsätt Bram. Jag äter mycket mat men jag blir lite tjock. Vad ska jag göra? Bror, det är en shuna som vill bulka yani. Handen. Walla, det här du kommer bli tjock. Bror, sätt dig, gå ner på knäna bror. Kolla upp mot himlen, säg tack så mycket Gud, walla. För vad? För att han kan äta utan att bli tjock. Bro, ja, men jag kollar på vatten, jag har gått upp 3 kilo. Och alla du lär dig, din jävla tjockis. Kolla, han tvekar hesitation. Hesitation, bra. Jag blev mätt faktiskt. Vet du vad Hassan är för kille i såhär, grundskolan? Han är den första som vaknar på så här, när de är ute och reser. Om ni ska tälta ute, du är den första som vaknar. Och du är den som fixar nyponsoppa till allihopa, din fucking beda. Alltså jag fattar varför du klagar så mycket. Ät din mat och var tyst bara. Ja, folket, vet ni vad som händer nu? Vi switchar upp, vi gör från lösa problem till Q&A. Vi går över till Q&A, vi har fått bra frågor här. Om ert hus brinner, Hassan har redan varit med om det här. Om ditt hus... Hey, walla, switch it up, visa videon. Kan du berätta hur allt det här började, hur du upptäckte att det brann? Ja, det var en stor katastrof. Alltså, jag fick ett samtal från farsan. Jag hade precis gått ut. Han sa att det brinner i hela byggnaden och då... Sprang jag hit direkt och fick se det här. Lista, om ditt hus börjar brinna, vilka två saker tar du med dig? Inte personer. Två saker? Två saker tar vi. Vi börjar med dig, Emil. Vad har du tagit med dig? Förutom din abba och fiffiga. Men någonting man kan ta med sig. Två grejer. Nej, vi gör så här innan Emil svarar. Är mina kläder en grej? Nej, vi gör så här. Inte kläder, du hinner inte bro. Du ska säga till Blue, vi tar en plagg. Jag tycker personligen, vi ska inte vara smarta i det här scenariot. Nej, var ärlig bara. Jag ska vara ärlig. Säg inte såhär, jag ska ha med mig en schweizisk kniv. Bro, lugn Bram. Du ska kommer brinna, du ska gå ut. Jag gör så här, jag tar med mig elden. Det kommer inte fortsätta brinna. Visst jag la den. Nej, jag tar med mig bilen. Bilnyckel. Och
Mm. Jag tog onödigt, jag... Bro, den är redan på dig. Jag har min redan i fickan. Nej, du kommer ta Hassan, du är naken, du är butt naked. Nej, men bro, jag måste ha på mig kläder. Du är butt naked. Nej. Vi alla vaknar med shorts, kalsonger, strumpor och t-shirt. Och skor. Så du inte tänka på att jag kommer gå ut naken. Nej, du går ut bara. Exakt, därför jag säger bilnyckel. Bilnyckel är viktig, ja. Jag hoppas att han inte ser fel bilnyckel. Nej, den här tar, den har ingen batteri, han kan inte öppna den. Vad är det andra du skulle ta med? Andra, tjus. Vad svår, ja. Nej bror, André Silva. Du gillar hemma, bro. Bro, tills du är klar, maten hinner bli kall. Vad händer? Jävla bra. Bror, den är varm. Vad skulle du ta? Bror, jag ska inte säga tills det är min tur. Alltså, vi är så toxiska. Emin, jalla bra. Jalla bra, vad händer bra? Jag ska äta min nyckel. Vänta, har du ingenting hemma, bror? Ta med dig Fenrir, bror. Jag får ta med person, bror. Det är en hund, bror. Men hund är ingen objekt, bror. Det är inget objekt, jag vill gärna vaska med Fenrir. Nej, har du ingenting hemma? En ljusstake, någonting som du gillar, bra. Ljusstake? Någonting, bror. En gaffel, glas, någonting. Alla min säng. Ja, säng, mycket bra. Alla. Jag kan ta med den, bror. Du har gjort han till Hulk Hogan, nu ska han bära den, bror. Du måste kunna, bror, det är två saker. Det är frågan, vi får följa efter jalla, frågan. Jalla, bil nyckel och säng. Kör, Hassan. Okej, jag skulle ta med mig. Zanotti. Han har aldrig tagit på sin då. Jag sa aldrig på mina Guzzetti. Han ser det, brorsan. Guzzetti, bror. Vad skulle du ta med dig? Jag skulle ta med mig, utöver maten från köket från Libanon. I Silverdal. Jävla gris! Han hoppar på mig. Jag tar med mig kysko på frysen. Jag tar med mig min plånbok. Fan. Nej, jag driver. Jag tar med min telefon och bilnyckeln. Nej, du får inte byta, tyvärr. Nej. Du får inte byta. Man får inte, nej. Emil har sagt bilnyckeln, du får inte ha bilnyckeln. Ah, okej, jag tar med min telefon. Ja. Okej. Och plånbok. Och. Hålla matchen och alltså. Och. Grabbar, livsviktigt. Vatten. Ja, jalla, han har låst sig. Tjock dräng. Alltså, den dummaste människan i hela MFB. Jag sa Cristiano Ronaldo, drink water, my friend. Be like water. Varför dricker du cola då? Det är vatten. I kolan är det vatten. Grabbar, det tog för lång tid. Vi går vidare till nästa fråga. Kolla, Walla, du är äcklig. Du låter inte Musti svara på frågan. Musti, vad vill du ha? Vi börjar härifrån, Musti. Du svarar på det här. Kör. Du svarar på det här. Walla, det gick för lång tid. Vad ska era barn heta i framtiden? Kill också innan. Ja. Men vars innan? Ska jag säga min? Kör. Börja, kör. Quavo Khaleesi. Legolas Arwen. Vänta. En rappare om Game of Thrones. Quavo Khaleesi. Ska din... Eller jag, Walla, om jag får, om min fru, om jag får, Ra's al Ghul min son ska heta. Bror. Walla, demonhuvud. Ra's al Ghul. Ra's al Ghul. Vet du, rädda då, han kommer aldrig bli mobbad i skolan. Det är Ra's al Ghul. Ja, det ska vara ärs där, va? Ja, du sa tjock tråkig, Sara och Kevin. Jag skulle säga, jag vill att min son ska heta Adam. Okay. Men vad svårt namn. Jättesvårt namn. Men min fru vill något annat. Vad ska Freja, bro. Freja, bro. Vad ska dottern heta? Ishag? Nej, dottern vi har kommit överens. Hon ska heta Alia. Alia? Ja. Alia eller? Nej, Alia. Med I. Okej. Så det där är mina namn. Jag är bror. Ingen tjej innan. Vad är min då? Vi svarar förra frågan. Min son ska heta Josef, Tony, Katta. Jag vet inte. Varför prövar dotter? Ej, vad äckligt. Jag har inte hittat en. Grabbar, nästa fråga. Nu kommer video med Anis, Donny, Mina. Bro, du ser det här så. Ja, Anis. Jag bara hyras upp. Skicka den här länken till han. Spamma han. Vad är det bästa hos en tjej? Alltså personlighetsdrag. Ja, jag tycker att hon är otrogen. Okej, vi ser så här. Walla, jag kan börja med den. När hon är ödmjuk. Sluta! Din jävla tjockis!
Här, det finns det. Ej, du är som en fucking gamling när han håller kontrollen. Håll dig till en fråga. Du har ställt dig 7 frågor nu. Nej, men bro, vilken fråga ska vi svara? Här, bäst hos en tjej. Bro, gamlingar när de har kontrollen. Han byter kanal hela tiden, bro. Han kan sitta still. Jalla, ej, bäst hos en tjej. Alltså personlighetsdrag. Jag ser ödmjuk. Bror. Valla, jag tycker, valla, jag tycker humor. Valla, humor. Valla. Humor. Där, vet du vad, jag skiter om du har sagt det, jag säger humor. Han är med på humor. Humor och samma intresse. Bror, ödmjuk. Okay. Vem som helst ska vara ödmjuk. Sanningen. Min rektor är ödmjuk. Snäll också. Snäll, bror. Tänk dig, bror, ta bort snäll! Ja. Ta bort snäll, ta bort ödmjuk! Tänk dig, fru. Du säger till henne, du är jättevacker. Och säger, ah, okej. Nej, men bror. Vem som helst. Handen på Koran. Alla där ute. De flesta är ödmjuka. Okej, jalla, nästa fråga. Den här alla videos ni har gjort, vilken är er favorit? Jag tycker Neandertalare. Neandertalare? Bror, så som ni slog sönder varandra, eller så måste skrek på Hassan. Ja, alltså det är sjukt, valla. Try not to laugh hemma hos han. Den senaste. Ja, den var bra. Jag personligen, alltså jag älskar musical challenge. Jag älskar det där. När vi sitter och freestylar, det är fett roligt. Vi står och freestylar. Jag gillar Q&A för då vi öppnar upp oss för er. Bro, käften, valla. Vem av er har störst näsa? 1, 2, 3, alla sänger till höger. Det där är vänster. Kolla, du kan inte höger vänster, de är smutsiga. Men jag kollar på dig för du har störst näsa. Kolla höger! Kolla, du har störst näsa. Men höger kolla du. Men jag kommer inte komma med i kamera. Näsa kommer inte komma med. Men bra, du har störst på plats. Det är därför det är detox. Ja, detox. Det kommer inte vara plats. Kör! Kör! Vi läser alla med oss inte. Vem har störst näsa? Du, alla det tror. Nej, men de ska avgöra. Men bra, du har störst näsa. Vi alla kollar hitåt, bror. Vi kan inte bestämma. Bror, när han kollar på mig, den touchar mig. Varför är det så taskig fråga, ja? Jag vet inte. Varför är du en sån beda? Nej, grabbar. Hur lärde ni känna Josef Tony? Hassan, du får ta det. Story time. Det är så här. På serier, när ni kollar, det är alltid uppdelat till att det ska finnas huvudpersoner och sen sidopersoner. Ja, ni main character och sen side character. Han är en liten som en side character, okej. Det här är busken från Fortnite, man använder den aldrig. Det här är säsong 2. Du vet, hela säsong 1 han har inte haft en roll. Sen säsong 2, bror, regissören, det är som Walking Dead. Han lägger han som en zombie, bror. Så de säger såhär, who's that? Så yeah, he got bitten by. De visar inte ens när han blev biten, bror. Han blev bara, yani. Nej, vet du vad det är? Vet du när du kollar på en film så är det någon som berättar i bakgrunden en röst. Det där är allt, bro! Nej, valla, det där är main character. Det där är för mycket. Valla, bro, han ska inte vara med på credits ens. Okej, om vi skulle ge han en karaktär från Hobbit. För han, Josef Tony, vet du vad? Vi ska sluta skämta. Vi ska bara gå in i det den sista gången, okej? Hobbit, du älskar Hobbit, du älskar Sagomringen. Vilken karaktär hade ni gett han? Han, den här, vad heter han? Frodos kompis? Sam. Nej, hans pappa. Vet du vad det heter? Bilbo. Nej, vet du vad det heter? Vet du när Aragorn sa han bara åkte till det här stället? Nej, inte Aragorn. Gandalf. Han bara åkte till det här stället. Stride, han kom vänta på er där. Sen han i baren, bror. Han hade en scen. Där Josef Tony. Nej, han som öppnade dörren till dem. Ja, det är exakt det. Sen hästen. Sen då han hans pappa, bror. Okej, du. Nästa fråga. Jag hade gett han typ. Ni vet när från början när de alla träffades. Ja. Så Legolas hade med sig typ så kusiner. Det är en av dem där. Vad säger du? Josef Tony, det är bara kärlek, bror. Pippa inte mig, snälla. Josef Tony. Hålla, vilken är han bara? Josef Tony, nu tillbaka till själva storyn. Jag höll på att streama. Han joinade oss på Discord. Sen blev vi vänner därifrån. Handen på Koran, Walla boys, inte för någonting. Men jag gick tillbaka och kollade den här säsong 3 avsnittet. Mm. Ja. Walla, han liknar inte ens Josef Tony. Alltså jag vet att det är han, men det är helt annat ansikte, bro. Ja, han var beda, ja. Ni kolla vilken han var då. Vi har skapat ett namn för honom. Vi har skapat ett liv till han, bror. Vi gjorde han. Fatta, ja, att han levde i skuggan under hela den här tiden. Han är fortfarande och i skuggan. Och nu vi har dragit ut han till lighten. Nu alla vet vem han är. Kolla mycket kärlek de ger han. Walla Hassan. När jag lade Q&A, man frågade bara Josef Tony. Vad är Josef Tony? Vad har han för roll? Gillar ni Josef Tony? Det var bara Josef Tony. Josef Tony, bror. Personligen, alltså, jag sitter här bara. Walla. Det är allt han gör. Han kommer edita sönder det här. Bror. Nej, men bror, alltså, han vet det. Jag tror han uppskattar det vi har gjort. Att vi har skaffat ett liv till honom. Jag du kan inte
han och säga han en komplimang. Josef Tony är en jättefin och snäll människa. Walla, det är skitäckligt att säga till en människa. Vem var det innan? Kör. Du är min fucking broder och den här tuggan är för dig. När kommer ni till Uppsala, shabab? Den här frågan, vi fick många sådana här. När kommer ni till Göteborg? När kommer ni till Halmstad? När kommer ni till bla bla bla? Svar till det folket, när vi får jobb i era hemstäder. Det är rätt. Så kommer vi dit helt enkelt. Nu till exempel Göteborg. Barnen där, de pratar med sina fritidsgårdar, de pratar med kommunen, de pratar med de här äldre som har koll på läget. De säger vi vill ha MFB här. Då kommer vi. Sätra, ni såg här, vi var jury där, jag och Musti. Så gör samma sak. Prata. Så gör samma sak. Kontakta era fritidsledare. Säg vi vill ha MFB. Så kontakta dem oss och sen vi tar det därifrån. Prata. När ska ni släppa mer videos i veckan? Ni är bäst. När man kan leva på det här. Exakt, när vi kan leva på det här eftersom vi inte gör det just nu, va? Så nej, det är därför vi spelar en video per vecka och vi gör hellre kvalitetsvideo än att vi gör det som förut. För det var mer att vi bara tvingade in massa skit för att få två videos i veckan. Hassan! Och helt ärligt, alltså, vi skulle kunna göra små videos och lägga upp det. Vi skulle tjäna på det. Ju kortare videos vi gör så här, vi tjänar på det. Men vi väljer att göra en stor video, det är för att ni ska ha kul och kolla på videosarna. Så att ni ska inte... Nej, du blev avatar, mannen. Det är du, bro. Du gjorde så här. Rasengan! Vill du gå upp från sängen? Vad sa du? Rasengan. Ey, det sjuka är våra tittare. Alltså, de tror vi sitter på para. Alla. Jag har fucking Apple Watch. Hade jag suttit på para, hade jag köpt en Rolex. Jag ser att du har köpt en Rolex. Walla. Ni ser ner på Apple Watch, va? Va? Men bror, de tror vi sitter, vi har köpt Ferrari, bror vad händer? Wallah, jag tog en Voi, jag har en Voi, för anledning. Värsta fördomarna asså. Alltså. Wallah, inte en krona vi har fått hittills från, alltså i fickan. Vi tar inte pengarna och lägger dem i fickan, utan vi har fått saker. Jag är så ärlig, vi har fått saker. Ja, alltså Voi och sånt. Ja, inte Voi, en skotrar. En skotrar. Uzum. Fucking broder. Rabattkod. 25% MFB. När kommer del 2 av serien? Del 2? Walla, jag tänkte bra fråga, bro. Bra fråga. Nästa fråga, bro. Vi sa, på när videon... när videon touchar 100k, då vi släpper del 2. Det är så enkelt. Walla, vi ska börja dela den på Instagram. Vi lägger en swipe up. Gå in, dela den. Om den når 100, kallas vi klara. Anledningen till att vi inte har spelat in del 2 är för att vi väntar på rätt tillfälle. Eftersom vi vill ha en riktig camera crew. Vi vill ha yani, allt det här. Manusförfattarna, de gav upp, bror. Michael Bay också, bror. Vet du vem det är, Michael Bay? Va? Ebay. Vad är det, bror? Nej, du gillar att ta tag i saker och slå. Nästa fråga, bror. Ta nästa fråga. Det här är riktigt vad jag kallar fett. De har alltid energi när de äter mat, de har ätit feta kussor. Kolla Musti, han är så lycklig. Tack så mycket. Det är inte the green hole, det är the arab hole. Nej, men det är det green goblin, bror. Vad gör du, fucking piraya? Mat. Ät. Vad gör du, mannen? Kolla gris. Vad är det farligaste ni har gjort? Hassan, jag kan svara på han har simmat. Vad är det farligaste han har gjort i hela sitt liv? Det är skitbra ju. Han är så höjdrädd att han bor i bottenvåningen i detta, det här lilla jävla. Ey, valla, vänta, jag ska vänta en grej, det här är på riktigt. Vi tänkte jag och Emil, okej? Okay? Vi satt och vi pratade i luren, vi bara, ey, låt oss göra någonting roligt hela MFB, okej? Okay? Alltså under sommaren, låt oss göra en... en aktivitet som kan vara skitrolig. Ey, Emin, ska vi så här gå, vet du? Vi pratar så om jetski eller vad. Vi bara, Asa kan simma, fan. Vad ska vi göra nu? Okej, Asa kan simma. Det är jättebra, i alla fall. Sen jag bara, nej, Emin, jag kom på bästa. Vet du vad vi gör? Walla, vi alla måste brösta. Vi hoppar fallskärm. Det, för mig, det lät skitbra. Säg, jag kom på en höjdret också. Bakre, man kan inte göra något med dig, Walla, vi kan. För gud, vi kan hoppa fallskärm. Jag tror inte det. Hassa, handen på koranen. Det är farligt för dig, den kanske inte klarar av, bror. Walla, det är skit äckligt. Men det är vikten. Att fallskärm inte... Man väger lika mycket. Han behöver den lilla mindre efter. Just hur mycket väger den? Jag väger typ 104, typ. Men du flyger mer än mig. Vi kör nästa fråga. Det farligaste jag har gjort i alla fall, det har inte hänt än, men det kommer vara den 22 augusti. Det var hålla. Aha, flygtag. Jag kommer att flyga från 10 meters höjd, alla. Den kommer vara farlig. Vad är det farligaste jag har gjort?
Vad fan kan det ha varit? Vad? Nej, alltså att jag såg någon döda en igelkott. Det var det, alltså såhär... Uff, det där är fakta. Ja, fakta. Alltså, vem har hjärtat att jag... Jag blev rur. Vad hände det? Alltså, jag kollar från fönstret. Och du vet, jag gör det med persienerna sådär, så det blir så. Ja. Så jag kollar sådär. Och jag ser den liten pojke, han kollar såhär i busken. Och han ser någonting. Han går iväg. Mm. Han kommer tillbaka med en tegelsten. Han lägger tegelstenen över igelkotten. Nej. Och sen, jag tänker att han ska kolla om den klarar av att den går. Han hoppar. Slapp. Hej då, bror. Vad hände med det? Kan man ha hjärtat med det jag där? Jag blev traumatiserad. Jävlar. Men en sak jag undrar bara. Varför gjorde du inget? Det var för sent. Var du så här häpnad, du vet så? Ja, alltså jag var i chock. Förskräckt. Jag var i chock. Var det du det? Var det du det? Var det du det? Nästa fråga, bro. Nästa fråga, okej, jalla då. Hater ni Josef Tony så mycket som ni gör i videos? Ej, lugn, ja. Vi älskar han, jag fucking broder Josef Tony. Ni måste fatta, Josef Tony, vi hatar inte han. Men han är sån här... Har ni sett de ungarna som kommer fram till er och säger ni örfylla mig fast utan att säga det? Josef Tony är den här som säger såga mig fast utan att vilja det. Josef Tony, valla, alltid kärlek till han. Så om ni tror att vi hatar han, det är... Fucking broder, valla, han är guldgrabb. Han vill bli sågad. Han kommer till Hassan. Hassan, Allah kärlek, Hassan. Han kommer så här med hans jävla unicorn. Du vill bara döda han, bram. Det går inte. Bästa minnet ni har tillsammans. Jag tycker Barca alltså. Barca när man... Josef, du höll den där grejen och sen gjorde det såhär som Superman. De släppte mig i havet, mannen. Han kommer till mig. Jag kastar rockring till han. Du eller han, det var någon av er. Du bara, ej grabbar, det finns haj här. Bror, säg inte så till mig när jag är i havet. Nej, det var fuck. Walla, okay. Det finns maneter, bror. Det var maneter. Säg handen på kan det var en manet bredvid mig. Bram, det var... Säg bara, handen på Koran, det var en manet bredvid mig. Handen på Koran, jag tror. Vet du det bästa var? Du har accepterat. När vi åkte bananbåt, Hassan kom inte, just det, han kom inte. Men det var vi i alla fall, vi tre, vi var med på bananbåten. Den drog oss alla och vi bara manglade varandra. Vi garvade, jag minns, det var så mycket skratt. Åh, det där! Det var så, var det där? Nej, Magaluf. Vi var, vad säger Magaluf, bror, exposa inte oss, valla. Du måste säga Mallorca, bror. Valla, du ser Mallorca, bram. Aldrig Magaluf. Valla, jag var inte med där. Vi var barn, ja. Bror, fick du Magaluf. Nej, valla, vi åkte på någon båt och vi slog sönder varandra. Det var bara skratt. Nej, det var så fucking roligt, sanningen. Nej, vet du vad som var roligt? Eller skitsamma, du var inte med. Nej, grabbar, sanningen, när vi åkte skidor. Ah, det var inte smed om annan taget. Det var inte smed någonstans på det. Ja, stämmer, bror. I alla fall, folket, det här var våra lösa problem och Q&A. Det var en specialare för Mystis födelsedag. Hoppas ni gillade det. Stort tack till köket från Libanon. För maten. På riktigt, tack så mycket. Det var jättegott. Mat, valla. Jag ska ta med matlåda till jobbet också. Det var så gott att jag vill spara till imorgon. Det här är inte att jag är mätt. Valla, jag är jättemätt alltså. To be continued. To be continued. Glöm inte att likea, glöm inte att kommentera, prenumerera och shout out till Josef Tony och shout out till Josef Tony, vi älskar han bror. Och Sidney, fucking Nakama. Nakama. Håll koll, den augusti den 22. Vi kommer göra flygtag, vi ska vara med i Red Bull Stadium. Location unknown, den droppas när den droppar. Vi får inte säga vart bara. Vi ska vara med, men location får ni veta när de väl droppar. Jag tycker alla som kollar där ute, kom, ställ upp, var och kolla på när vi är med på Red Bull. Men man kommer med båt eller? Nej. Det kommer vara ett båtevent, men folk, människor kan komma också. Vad händer? Sam, han kan simma ändå, han simmade till frågor, bror. Om man vill, man kan. Om ni har båtar, ni är mer än välkomna, men även om ni bor i Stockholm. För det kommer vara i Stockholm. Info kommer droppas i alla fall den 22. Så tills dess så får ni ta hand om er själva. Och kolla på brödet i döden om ni vill ha del 2. Det är fucking ädelsten, bror. Blood Diamond. Tyst bara, jag försöker lära dig något. Du gör. Exactly.